Jag tänkte starta en YouTube-kanal nu. Det här är min första video. Så jag tänkte bara berätta lite om mig själv. Att jag fyller 10 år om några dagar. Jag kan räkna hur många jag pausar då. Om 7 dagar fyller jag 10. Och jag skulle få en YouTube-kanal när jag fyllde 10. Och jag är snart 10, så jag kommer börja nu med YouTube. Och ja, mitt favoritdjur är fåglar. Jag har till och med 2 fåglar. De kan jag visa i någon annan video. Som sagt, det här är min första video. Jag kommer göra några videos på en vecka. Jag tror jag kommer vara 3, jag vet inte. Vi får se hur det där blir. Ja, om ni undrar vad jag får fåglar hemma, jag har undulater. Man kanske hör dem. Ni kanske hör lite. Och jag bor... Eller jag kommer inte säga var jag bor. Eller jo, jag bor på Justerleden 3. I Luleå. Vad är det mer ni vill veta om mig kanske? Just det, min favoritmat är sill och potatis. Och... Det var typ allt. Det här var min första video. Hejdå!